Jag har haft vatten. Det var ju spökvatten! Vad menar du med det? Man kan inte dricka spökvatten! Varför inte? Det är bara vatten och mjölk! Nej, lyssna på mig! Den som dricker spökvatten kommer bli hemsökt av... ...kospöket. Det här är ju bara löjligt! Okej, nu är det talat. Ni får ta och ställa upp här sen. Du kan fly, men kospöket kommer att hitta dig. Du har drabbat ett förbannelse över oss alla. Nu tycker jag att du är det konstigare än kospöket. Men, vad håller du på med? Nej, du skyller dig själv! Du skyller dig själv när kospöket kommer ta dig! Nej, men ärligt talat, nej. Ja, jag går i alla fall och lägger mig nu. Godnatt, eller vad det nu gör. Det var inte meningen. Men, har du gjort på honom? Nej, han bara kom och jag blev skrämd. Jag vill bara gå på tå. Alltså, du är helt galen. Kanske det. Du tror du... Shit, hörru. Är det bra med dig? Det är lugnt, det var det smurr. Grabbar. Vad... Grabbar.